Det är lätt att fångas av Dalsland. Även en storstadsbo fastnar. Så när det bjöds både arbete och en byggklar tomt, då gick flyttlasset från Göteborg. Här, bara ett stenkast från Lisbeth Claessons hus, breder utsikten ut sig. Från Åsens bruk, över vattnet, mot Hovrud. Bildvävstolen följde med i flyttlasset. För bilder måste hon göra. Styrd av en inre drift att omsätta det hon ser, upplever och känner. Mest i vävda bilder. Ett handfast arbete. Handens förlängning av tanken. Handen är ju ett redskap som är ofattbart stort. Alltså man tänker inte på det så mycket i vardagen, men som jag tror att man borde tänka på hur mycket man kan utföra med en hand. Den kan liksom vara till hjälp i så många olika sammanhang, va? Både att ge ja, en smekning eller en... Behöver du ha känslan i handen för att vara säker på att det du vill åstadkomma med tanken blir verklighet? Ja, det behöver jag. Det är ju handen som förmedlar det. Antingen jag håller penseln eller om jag håller i garnet och stoppar in färgerna så som jag känner att jag vill, så är det handen som förmedlar. Det är ett hantverk det du gör? Ja, det är det. Har tråden någon särskild egenskap som du har fastnat för? Ja, det ibland så händer det att jag spinner mitt garn själv, och den känslan att från ullen som kommer direkt från fåret, att liksom få lov att känna hur det blir en tråd i min egen hand, och sen att arbeta med den tråden som då inte blir alldeles som fabriksgjord, utan den blir något, ja, den blir hantverksmässigt gjord alltså. Och det är en enorm känsla, tycker jag, att liksom utgå från det ursprungliga liksom, och så få fram det till någonting. Men det är ett långsamt hantverk. Ja, det är ett långsamt hantverk, ja, det är det. Vävandet överhuvudtaget, väva bilder, det är långsamt. Ett långsamt arbete, men jag tycker om att ta tid på mig ibland. Som motsats då till akvarellen, för där måste det ske snabbt. Liksom, och då tycker jag att de båda sätten att arbeta, de kompletterar varann för mig då, att jag kan snabbare uttrycka mig med en akvarell, men att jag får gå in i ett arbete och långsamt arbeta mig fram till en bild. Det är också, det är ett annat sätt att arbeta, och jag vill hålla på med båda. När du sitter vid bildväven, vet du alltid exakt hur det kommer att bli då? Nej, det vet jag inte. Jag har en vision när jag börjar väva. Jag vill få fram någonting som jag har sett eller upplevt. Och när jag börjar så har jag naturligtvis en komposition klar för mig, så att jag vet ungefär, men det är som vävstolen, väven lever sitt eget liv sen med trådar och färger och riktningar och rytmer och jag kan inte bestämma från början hur det ska bli, mer än på ett ungefär då, hur jag vill ha det. Vad händer om det inte blir bra då? Kan du ta upp då? Nej, kan jag inte. Jag kan ta upp en liten bit möjligen och stoppa i med en stoppnål då, med en annan färg just där eller så. Det kan jag göra, men jag kan ju inte göra om. Om jag har klippt ner väven och så är den helt klippt. Det är därför du knappt vågar klippa ner den. Ja. Ja, det är väldigt nervöst och pirrigt just att klippa ner en väv som man har lagt ner kanske ett par månaders arbete på. Så är det ganska så
Ja, det är jobbigt. Men det, och det tar några dagar då innan jag har fått ner den och så har jag fått upp den på väggen och så får jag gå och titta och så får jag gå och titta och så får jag gå ifrån och så smygtittar jag och så till slut så vet jag att ja, men den håller faktiskt. I sina akvareller låter Lisbeth Claesson nu färgen arbeta som en del av motivet. Detaljerna är borta. Det som ska fram är renodlat. Där gatan löper framför gatumusikanterna. Där människor passerar eller träden står i vägen för ögat. Där finns istället färgen. Jag känner mig inte alls bunden längre utan jag väljer färg. Och det är bilden som bestämmer ofta. Eller jag bestämmer över bilden. Så att den blir levande. Det är inte motivet som är det huvudsakliga utan att bilden blir bra. Men jag tror att det blir mycket med, att detta med människor det kommer att stanna kvar hos mig i mina bilder därför att det fascinerar mig. Mitt i det dalsländska landskapet väljer just nu motiven från en resa till Egypten över henne. Ett nytt och annorlunda landskap. Men det var ändå människorna hon minns bäst. Människorna hon kan plocka fram hemma i Åsens bruk. Det som jag minns mest är det som jag har skissat i min lilla skissbok. För att det som jag har tittat på så intensivt, var kanske bara under en minut, det minns jag. Men medan jag inte minns kanske en kamerabild, en fotobild som jag har tagit på. Ja, det gick så fort när jag tog den så att jag hann inte se riktigt. Men har jag skissat ner någonting så minns jag det. Det är hantverket igen. Mm.